Hej, hej. Hej, hur kan jag hjälpa er? Jo, vi sitter Magnus Strid. Magnus Strid, vem ska jag hälsa ifrån? Urfolksföreningen. Vi har skickat till honom flera brev. Han är inte här, så jag tror att de är på konferens. Jaha. Ja, då får du ta emot det här och vidarebefordra det här till honom. Men han, kan du kolla det? Han kanske är här. Ja, fast han kommer inte ha tid nu ändå. Det är eftermiddag och det är fredag, så oavsett om han är här så. Jo då, det här vore ju bra, för det här är stora pengar det handlar om. Vi ska från Urfolksföreningen ge en gåva till polismyndigheten. Okej. Okay. Och det vore bra ifall han tar emot det själv. Det är adresserat till honom. Så är det. Det tar inte lång stund. Ni vill prata med honom? Ja. Jag kan höra, men jag tror inte att han är här. Jag ska kolla in honom. Jag från någon förening eller? Urfolksföreningen. Jag ska se om han är här. Tack snälla. Tack, tack. Det är jag som är avsändare och allting. På de här papperna står du bara här. Det är inte jag som ger pengar då. Nej. Men du kan göra pengar. Du har bara inte gjort det. Det är bara att ta för sig och göra dem. Jag kan fixa det åt dig ifall du orkar inte. Du måste ju bara hitta vad du behöver dem för. Jag lever i Hova, så jag har inte dem med mig. Kan jag skicka dem till dig medan du så fixar du det? Ja, absolut. Du kan ju hitta vad du behöver dem för. Och... Vi försöker få honom hit. Vad vi har förstått så hela rättsväsendet blivit uppköpt av amerikanska bankierna. Så nu vill vi köpa tillbaka er med hederliga pengar. Ja, med riktiga urfolksskapta. Mm. Som är själva bas för staten, konungariket Sverige. Det är ju... Ja, för polisen nu har inga avtal med staten då, eller? Varken med staten eller med urfolk eller med medborgarna. Nej. Så man förstår inte riktigt vem de arbetar för. Nej, det är så. Rättare sagt, bara kör på gammal rutin. Rättare sagt, man förstår ju det när man ser det i UPIC-registret, vem de arbetar för. Ja, här ska de bli borta länge. De måste han vara här. Fyra stycken. Så det är fyra stycken dokument här. Betalar du kontanterna? Jag betalar kontant då. Ja, jag har det. Jag har det. Ja.
Så jag skulle ju behöva att hon stämplar att hon tagit emot den. Eller hur? Ja, det är bra. Men hon kommer vägra det. Tror du? Ja, du kommer se det. Det är helt otroligt. Det är helt otroligt. Ja, det låtsas inte om att du kan välja det. Ja, det är det. Det är ett tecken på att de lider inte under svensk administrationslag. Nej, det. För det kan de inte vägra egentligen. Nej, jag vet inte om de vet om det själva var. 5, 6, 4. 4, 8, 9, 2. Vet du hur långt det är idag? 185. Det blir jättebra här. Det blir jättebra. Kan man mäta det? Ja. Yes. Så ska man ha 2 och 3. Ja, det verkar vara ett bra tecken. Vet du vad statskassan fick betalt för rättsväsendet? Nej, men det kommer han säga att det inte är hans grej. De är ju väldigt kompartmentariserade. Ja, man vet. Men man måste ju fråga faktiskt det som gäller hos polismyndigheten. Magnus har till semester, han är inte alls med. Aha. Han är tillbaka om 2 veckor. Oj då. Ja, det var värst. Din dotter, var är hon? Ja, det är precis det som är frågan. Var är hon? Ingen aning. Har ni några papper som tar hand om flickor som är vilsna? De sa att du skulle höra gamla, en annan utövare. Du skulle höra med dem, du visste vart hon var någonstans. Nej, precis. Jag kommer anmäla henne som försvunnen idag. Fast det kan du inte göra. Varför inte? Hon är inte försvunnen. Hur vet du det? Var är hon? Det är hon ju inte. Var är hon? Ja, det vet jag inte. Men är hon inte försvunnen då? Det finns ju tvångsmedel. Vad menar du? Hon har ju ärenden där hon är misstänkt. Så då får ni ta det med åklagaren. Menar du att ni vet var hon är? Nej, jag vet inte. Jag men ingen inte vet, så man måste ju anmäla henne. Hon är försvunnen. Det måste... har ingenting med ärendet att göra. Utan det har ingenting med det ärendet att göra. Det gäller att hon har försvunnit. Och vi vet inte var hon är. Och då kommer vi att anmäla henne. Det har ingenting med det ärendet. Hon är en människa. Hon har inga sjukdomar. Jo, hon är schizofren. Vad är det du vill anmäla då? Att hon är borta? Ja, hon är försvunnen. För det var inte därför du kom hit. Jo, jag har 2 ärenden. Du ville lämna ett papper till Magnus. Så. Jag har flera papper att lämna. Till Magnus. Och så... Han är inte här i alla fall. Nej, men om du tar emot dem och stämplar dem så... Jag kan inte stämpla någonting för polismyndigheten tar inte emot gåvor. Det får ni ta med Magnus. Det får inte jag ta emot. Mm. Nej, men i varje fall. Det här är... rättsväsendet är sålt till sina amerikanska bankirerna. För det är ett aktiebolag som inte svenska staten har något avtal med längre. Vi måste köpa tillbaka rättsväsendet. Med hederliga pengar. Så det här pengarna är ju av urfolksföreningen skapade. Det där kan ni ta med Magnus. Det där kan inte jag hjälpa er med nu ändå.
Nej, om du inte kan ta emot, jag har inte stämplar. Jag är en vanlig polis bara. Jag är ingen chef eller någonting, så jag kan inte hjälpa er med det. Nej, du behöver inte vara chef. För men du kan ju i alla fall se för dig själv. Vissa regler. Jag får inte ta emot vad som helst heller. Det här är polismyndighetens registrering i USA. Vad ska jag göra med den då? Det här är er myndighet registrerad i USA. Okej. Okay. Hela rättsväsendet. Det är fortfarande Magnus, våran chef. Det är ingenting som vi på... Inte om han är på semester. Då måste det finnas någon annan chef vi kan lämna det här till. Det finns ingen på plats. Resten är på konferens. Mm. Men i varje fall, vad heter hans ersättare? Honom, då får du sätta det tyvärr och skicka det till polismyndigheten. Men vem är hans ersättare nu? Det vet jag inte. Det finns tre olika. Aha. Men det måste ju säga något namn. Så vem är hans ersättare? Du kan skriva. Skicka det till Lopo Haninge så får han ta det sen när han kommer. Till vem? Lopo Haninge. Lopo? Det här är lokalpolisområde Haninge. Aha. Men jag behöver en människas namn. Ja, men jag kan inte ge dig något namn. Vill du prata med Magnus Strid så får du skriva Magnus Strid på kuvertet. Jag kan inte vänta 2 veckor till. Nej, men jag kan inte hjälpa dig. Så men du har ju tre. Jag har folk på kö. Du har ju tre stycken. Ersättare kan du inte skriva någon namn. Jo, men ni vill prata med Magnus och de papperna ska till Magnus oavsett. Det är bara ett papper. Det är bara ett papper. Det är bara ett papper. Det finns inget mer att diskutera. Nej. Så är det. Men vad heter du då? Spelar det någon roll eller? Du kan gå här så kan jag hjälpa nästa istället. Du vill inte lyssna på vad jag säger, då tänker jag inte lyssna på dig heller. Helt otroligt. Nu börjar du på att låta otrevlig. Ja, det tycker jag ni är också. Nej, men jag heter Bitter, vet jag man. Vet vem du är. Jag har varit här några gånger. Varför skulle du säga att jag är otrevlig? Därför jag har inte gjort något trevligt. Men ni lyssnar inte på vad jag säger. Då tycker jag, då får ni gå härifrån, för jag har andra på kö som behöver hjälp. Nej, men hallå, jag måste anmäla. Min dotter är försvunnen. Ja, då får du ta en nummerlapp igen. Jag tänker inte hjälpa dig nu. Du är otrevlig, han är otrevlig. Du lyssnar inte på mig. Vad har vi gjort? Till mig. Vad har vi gjort? Jag tar nästa på kö. Ni får väl gå. Så är det. Ja, vet inte. Den enda som verkar lite otrevlig verkar vara det. Men ni lyssnar ju inte på vad jag säger. Vi har vissa regler och kan inte ta emot vad som helst. Ja, men det har vi ju uppfattat. Så är det. Regler är inte lagar. Det kan vara olagliga regler. Ni verkar tro att ni äger hela Sverige. Jo, men det stämmer att så måste det bli om det ska bli någon förändring. Vi gör det säkert. Ser du hur de behandlar människor? Vad säger du? Ser du hur de behandlar människor? Ja. Oj! Vilken vacker ängsblomma. Hej! Hur får man nummerlappar? Vänta lite bara så kan jag fixa det. Nu betjänas B164. Nej, men ta inte på det ryggsäcken. Vi måste ju vänta en gång till. Jaha, ja visst ja. Men tänk hur de behandlar en 81-årig man alltså. Helt otroligt va? Ja, de har väl snackat om oss förut då. Ja, men helt otroligt va? Vi försöker rädda dem allihopa. Ja, de här killarna. Larsson, nu kan vi gå. Nu kan vi komma. Det är samma kassa. Det verkar som att hon bara rymde nu. Det är helt otroligt hur de behandlar människor. Ja, men... Jaha. Och de här två unga pojkarna kunde inte vänta, men du 81-åring ska vänta. Vänta, dra inte av gardinen.
Men ta bort den där väskan. Nej, du ser ut som hjärtans hjärna. Väldigt hemskt nu att allt det här händer. Men egentligen så att det andra ärendet, varför hon blev så upprörd, var ju att vi visade det här, att polismyndigheten är registrerad som bolag i USA, kommersiella registret. Och i samband med det så har vi nu helt enkelt hållit ett urfolksting, för det känns som att man blir jagad inte av egen statspolis, men av USA-bolag. Ja. Förstår du? De har nog inga restriktioner på att man inte får döpa ett företag till polismyndigheten i USA. Det är liksom, det är inget upphovsrättsskyddat namn liksom, eller sådär. Nej, men det här är svenska poliser med svenska adresser. Okej. Men vad var det för sida? Jag förstod inte. Det här är väldigt viktigt. Det här är webbsida som heter utpick.de. Det är business register i hela världen. Det är hela världens businessregister. Mm. Och kommersiella bolag registreras här. Och då är polisen registrerad där. Ja, Haninge kommun, polisen är registrerad där. Alla. Sen är det Riksbanken, regeringskansliet. Alltså det är allting, åklagarmyndigheten. Allting det här är egentligen allmänna uppgifter som de liksom, det får man ju ut ifrån ett register om man bara vill få ut det liksom. Vi hoppades också det, men eftersom du vet själv hur det är nu. Folk styr ingenting längre här. Mm. Allt styrs därifrån med Mastercard och så vidare. Så det är väldigt viktigt att följa upp det. Så vi vill helt enkelt hjälpa till att för det behövs controllers of controllers, ja? Du hänger med. Och därför vi erbjuder som urfolksförening stöd helt enkelt. För det är inte lätt, ifall det skulle vara så att det är inte så som du säger, att det här är verkligen ett kapade bolag, va? Det här är som styrs från utlandet numera. Då är det väldigt viktigt att vi ändå följer och gör en liten utredning. Det här är någon chans för att få ut information om företag. Mm. Men det borde inte vara amerikanska företag det här. Mm. Och de är alla SIC-kodade och på Dun & Bradstreet-registret som egentligen är Washington District of Columbia. Söker man på den här informationen så på internet i Sverige, då får man ju fram om det är hit eller RATSIT, eller liksom den informationen finns ju tillgänglig. Jo, men där finns helt andra nummer. Företagen jobbar ju med att bara lista såna här. Men där finns helt andra nummer. För det här är DUNS-nummer. Ja. Men det är också det finns flera register. Adressen till... Det finns flera register, mycket riktigt. Men eftersom Mastercard har tagit över och de håller på nu att insätta blockchain dessutom, du vet säkert, blockchain är på G. Jag vet att begreppet liksom är inte jätteinsatt hur det fungerar. Det kommer att föras över hela, det är därför de stänger bankerna, att hela banksystemet kommer att stängas ner och blockchain kommer att föras av en IBM-computer. Och det är jätteläskigt nu, det behövs en utredning i det här, att det inte är främmande makt som bara tar över Sverige. Och det är därför vi har skrivit här helt enkelt den här. Och den här var ju tänkt, det handlar just om att vi behöver kolla, det här är inte ett USA-bolag. Och vi behöver en seriös kontakt. Och vi hoppades att det var Magnus Strid, men han är på semester just nu. För vi har ju etablerat.
Så egentligen så ville jag lämna in dem här. Och dessutom så förs det med de här strålbaserna som finns nu på taken. Va? Eller nej. 4G och 5G är det på G. 5G är väldigt farliga strålningar. Och jag personligen jobbar ju inom radioaktivitetens risker. Och om du ser här så... Man kan definiera det som att vi lever i ett dödsläger ifall det här är rätt. Att vid de här strålningar, vid 5G 100 gigahertz, så ska det vara bara 15 sekunder. Så blir det farligt. Och nu har vi ju 2,4 för det mesta. Men ändå så är det bara 12 minuter eller 13 ifall det är lägre strålning. För de strålar lite olika mobilerna. Huawei är bäst. De strålar minst. Men Samsung och Motorola är rätt dåliga. Och det här har de inte. Den här säkerhetsrekommendationen använder inte Strålsäkerhetsmyndigheten. De använder en annan som underskattar riskerna tusentals gånger. Och så det, vi anser att vi befinner oss i en ockupationsläge och människor helt enkelt skadas, steriliseras med de här utrustningarna. Och det jag har lämnat jag har ett diarienummer på ett ärende som jag lämnade in ett halvår sedan. Och det följdes inte upp. Och då handlade det om att barnen i alla klasser sitter med wifi på hela tiden, vilket är helt onödigt. De skulle haft datorer som är med optisk nät, du vet. Och så ger de här planchetterna och allt. Så det är väldigt smarta steriliseringsvapen och HPV-vaccinet också. Så vi vill ha någon slags lite allvarligare, seriös grupp som vi som medborgare har rätt att etablera här. Jag är kanske inte rätt person att prata med. Det låter som att du är det. Du har i varje fall tålamoden att höra. Hon gick iväg bara. Jag jobbar med anmälningsupptagning. Jag kan skriva en anmälan. Ja. Det säger inte den här så mycket för mig. Alltså, ja. Det finns ingen källförteckning eller väldigt väldigt den här. Ja. Men även fanns det så inte jag. Men på sånt ärende har jag redan, det är det nummer. Men om du kan göra en anmälan på det här alltså. Men då är det... Då är det utredning om polisens ägarförhållanden. Vi pratar om att lämna in papper. Vad är det för gällande krav? Det här är ju... Vi tar inte emot en massa handlingar, andra handlingar. Ja, jag skickar det med brev då. Ja. Men det här är ett brott som är ju då egentligen ett... finanserings- och ägandebrott. För i så fall är det ju District of Columbia som äger de här bolagen. Och det behöver helt enkelt utredas. Men alltså, vad är det för brott? Vad är det vi ska utreda? Så här att lösa ett ägandebrott. Det finns inget som heter sånt enligt svensk lag. Men... Men ifall till exempel åklagarmyndigheten säger finansieras av USA, vad är det för brott? Åklagarmyndigheten finansieras av USA, hur menar du då? Jo, men den är registrerad i District of Columbia, du kan se det här. Precis som polismyndigheterna, hela registret och Riksbanken, de är registrerade i USA som... kommersiella businessbolag. På vilket sätt? Hur menar du att det hänger upp med åklagarmyndigheten? Nej, men här är det. Och Skatteverket och allting. Hur menar du att det hänger upp med det? Vad sa du? Det är skattepengar som finansierar det. Ja, det är det vi vill bara ta reda på. Skattekontorna. Och gör en utredning om det. Att det inte flyter iväg. Det är inte
Men du förstår, det här är livsviktigt. Ifall det finansieras av utländsk makt. Jo, men det måste man ta reda på. Ingen har tagit reda på det. Alla bara säger så här blåökt. Och sen pågår... Ser du den? Ja. Du tar rakt in i den och stänger den. Jag har en fråga. Ja, men kan du hitta någon som jag kan lämna det här till? Helt enkelt och ringa senare. Men han kommer bara om 2 veckor. Han kommer bara om 2 veckor. Så vem är chef just nu? Vem som är... Hans ersättare. Jag vet inte om man har någon ersättare. Men det är klart att det finns någon som är ställföreträdare. Ja, det stämmer alldeles riktigt. Ja. Nej, längden stämmer för det inte. Det är 130. Jag tror inte att han har någon ersättare på semester. Okej. Jasmine, hon heter hon. Jag förstår, men det finns ingen ersättare. Men kan jag bara lämna det till honom? Ja, men jättekonstigt. Helt otroligt omänskligt. Ja, det har vi fixat. Men det här är ju ännu viktigare. Det här handlar ju om miljoner människor som just nu kokas. Ja, det gjorde vi. Jag ska skriva klart anmälan. Tack så jättemycket. Tack så mycket, Martin. Men så här omänskligt hanterar folk det här alltså. Och sen är det för sent alltså. Sen är alla steriliserade. Så var försiktig med din mobil och modemet. Stäng av mobildata och wifi. Ja, här är det så bra. Hej. Nej, det här är en samarbetspartner i att vi ska återvinna makten över svenska pengar och få tillbaka vårt land. Men jag vet inte, jo, Polen tillhör också Östersjöstaterna. Ja, visst. Ja, jo då. Jättetrevligt att prata med honom. Han är en riktig. Jo, jag håller på och skriver om den här definitionen på deep state. Som de här bankirernas övertagande av världens penningssystem. Nej då. Det får man inte vara om man inte är politiskt korrekt, inte.